önska att vara rolig. Ty språket har allt annat än komik. För när man bygger upp ett skämt så händer något obestämt. Jag skrattet tystnar strax hos var publik. Varför finns det inga tyska komiker? Jo, för verbet kommer sist. Det är stört omöjligt att vara rolig. Som en gås. En rolig tyskar säljer sig som bananer som växer vilt på torget i Borås. För tänk er en ståuppare i Dresden. På varje lustighet begår han mod. Så tragikomiskt missförstått han står när klimaxen är nådd och mumlar fram ett överblivet ord. Varför finns det inga tyska kor?